Idag ska vi testa en av världens suraste godisar. Här. Ja. Så, tar du öppna då? Det gör vi. Ja. Falla ta. Jag tar en rosa. Jag tar en röd då. Det här ser de ut. Jag tar också, eller jag tar rosa. Här är min. Ja. Så, då tar vi upp när då. Ja. Min var typ lite rosa. Okej. Halla öppna. Ja, min är uppe jättesnart. Det står watermelon på mig. På min. Det är för att det är en watermelon. Watermelon smak eller något. Okej, jag öppnar min. Vänta. Är det klart snart? Ja. Okej. Vänta. Så hur går det? Så. Okej. Okej. Nu kör vi då. Herren. Alla fick rosa. Tre. Ett, två, tre. Åh, den var sur. Åh, fy fan. Det smakar vattenmelon. Jag ska försöka ha den på tungan hela tiden. Jag med. Ja. Gud. Åh, jäklar. Den är sur. Det är riktigt sur, jag ser. Vad sur. Ja. Fan. Oh my god. Den här... Det kan bända i halsen. Ja, lite. Svarsamt. Nu bänder jag på tungan. Men det är sjukt sur den här. Nu är inte min sur längre. Inte min heller. Nej, ingen. Den är bara sur i början. Ja, då är den supersur. Men den är riktigt cool. Ja. Okej. Alltså är min tunga orange? Nej. Är det inte? Kan jag se? Nej, är min? Nej. Är min? Nej, men den är ganska ljus. Okej, nu är jag ätit upp. Ja, det också. Den var riktigt god. Den var god. Ja, nu är vi klara då. Det var allt. Nu var allt för idag. Och god. Jag tipsar er att testa den var bra. Ja, testa den och så. Hej då.